Diastolisk hjärtsvikt avslutningsvis. Många patienter går omkring med normal hjärtfunktion systoliskt men har hjärtsviktssymptom på grund av en diastolisk dysfunktion. Du har en relaxation, den är aktiv, påverkas av energikrävande, påverkas positivt av våra läkemedel och negativt av ischemi till exempel. Som jag sa, kalcium som har frisatts ska ut tillbaks in här i sarkoplasmatiska retiklet. Och det är en energikrävande process. Sen har vi de passiva sakerna. Vi har tumörer, till exempel mediastinum, perikardvätska och vi har vänsterkammarhypertrofi. 40% av patienterna med hjärtsviktssymptom har diastolisk dysfunktion. Vad är då diastolisk dysfunktion? Jo, ganska enkelt. Vid ett normalt fyllnadstryck får vi för låg fyllnad av kammaren. Och för att få en adekvat fyllnad så krävs ett högre fyllnadstryck. Något i de två kan man använda som definition. Tryckvolymskurvan är förskjuten uppåt för att få en uttänning av vänsterkammaren diastolisk så behöver vi ett högre tryck än vanligt här nere. Högre fyllnadstryck för en optimal fyllnad. Typisk hemodynamik, blodtryck, CVP är ungefär samma. Men de har då en normal EF, oftast hypertrofi. Ventralistoppen är förändrad, sänkt EA-ratio, alltså sämre fyllnad tidigt. Utan förmakskontraktionen får bidra mer. Sist oftast hypertoniker och aortastenos. Och den här gruppen av patienter kan vi själva inducera en väldigt svår kardiogen chock. Enligt det här mönstret. Här har vi då en normal kammare. Ni har aorta här. Utflödesdelen, klaffer mitralis, vänster förmak, septum, apex och så vidare. Normal kontraktion, aortaklaffen öppnar sig, mitralis stängs. Här har vi en hypertrof vänsterkammare. Vid systole så inkräktar den hypertrofa septum på lumen. Så vi får ett trångt utflödesdel. Vi får en ökad flödeshastighet. Vi får en tryckgradient. Vi får en funktionell aortastenos. Med normal klaff därför att den här tränger ihop utflödesdelen eller LVOT. Det blir en enorm flödeshastighet som ibland i värsta fall kan suga in mitralisklaffen mot septum. Och helt stänga av utflödet. Och blodet går då istället bakvägen hit upp och vi får en mitralisinsufficiens väldigt snabbt. Patienten får kardiogenchock. Och det vanliga är då man inducerar, man kanske ger lite efedrin och det händer ingenting. De här patienterna ska inte ha inotropt utan de ska behandlas på ett annat sätt. Den här uppkomsten av det här kan vi själv inducera. Att vi sänker after då när vi söver patienter. Det blir lättare för vänsterkammaren hypertrofa pumpa ut. Det blir en enorm hastighet på flödet. Eller om patienten är lite hypovolem. Så det finns beskrivningar på detta. Bland annat i den här artikeln. Patienten hade alla hypertoni. Och behandling, mycket volym, pratar jag om kristallid, paraliter, kolloid, ge betablockad, sänk kontraktiliteten och ge vasokonstriktor eftersom vi har dilaterat patienten. Sista bilden, ökad risk att söva med patienterna, de är vasokonstriktiga med låg output, hitta de här patienterna, titta på NT-proBNP, de här mår bra vasodilaterande teknik, monitorera. Jag vet att ingen använder PA-kateter längre, men ta åtminstone där ligger en CVK för operationen. Följ blandvenös, förlåt centralvenös. Och glöm inte bort att använda de inotropa vasoaktiva medel. Använd dem under operation. Styr behandlingen med blodtryck, centralvenös, höll HB högt. Och glöm inte sambit svår kardiogen chock peroperativt.